Ja, men hej på er. Här är jag igen från Presina-lokalen och från och med i fredags så fick jag heltidsanställning i Platina Music. Ja, det är ju Kalles lilla firma som går bakom alltihop det där. Idag sitter jag och installerar en helt ny dator här i lokalen. Så nu ska det väl börja bli betydligt mer gjort framöver än vad det har blivit tidigare. Det har gått några månader nu och det inte har blivit så jättemycket gjort. Ganska mycket för att andra saker hände som ni vet om. Daniel Bobo Hagström, vår kära vän och kollega, han gick ju bort här i början av april. Det som jag tänka efter om det var mars eller april. Men från och med nu här början av juli då, så ska vi väl sätta igång och jobba ordentligt här i Platina-lokalen. Just nu så håller jag på att installera ett sånt där jättepaket med samplingar. Kolla här, Complete 9 från Native Instruments. Otroligt bra paket med effekter och ljud framförallt. Väldigt mycket olika ljud. Och det här är ju... ja, så det är en massa skivor. Kolla här. Ja, jättebunt. Alltihop det här ska in på hårddisken och ta väl en... ja, runt 80-90 gig utrymme på hårddisken. Så att... det kommer att ta tid. Men ganska snart kommer det ut lite nya låtar. Just det.